Sådär! Hjärtligt välkomna allihopa till seriepodden nummer 94. Göran Sem heter jag, bredvid mig sitter Christer Larsson. Vi shoppar och i Christers fall säljer serier på Prisfyndet här i Uppsala och Seriezonen här i Uppsala. Slut med det. Vi går direkt på våra recensioner. Och du, Christer, får börja. Får jag börja? Vad härligt. Age satt, before beauty. Jag precis tänkte, tänk om jag får börja. Vad roligt det vore, tänkte jag. Ja. Och så får jag det. Du är inte bara nominerad. Nej. Du är utvald. Till och med det. Yes. Till och med det. Alltså, jag är, det här är... Ditt livs höjdpunkt, är det det? Idag köper jag lotter. Woo! Då ska jag börja med att prata om en bok som jag köpte på... Precis. Mm. Men som inte faktiskt kom ut i år, utan den gavs ut 2016. Mm. Jan Hoffs E-Pay, Grisapan, utgiven på Plutonium. Det är Plutonium special, Plutonium Comics special nummer 4. Är det den jag skrev? Ja, det är den du skrev. Måste visa att Göran Semb här har skrivit förordet, eller introduktionen till E-Pay. Mm. E-Pay, det är den här grisapan som syns här på framsidan. Och om man följer Jan Hoff på Facebook så ser man den här grisapan med jämna mellanrum. Så det var trevligt. Och det här var första gången jag läste en berättelse om den. Mm. Jag vet inte hur det är. Du kanske vet bättre än jag. Finns det... Hur många berättelser om E-Pay finns det ute? Och jag har inte koll. Utan det enda jag kan säga är att det verkar finnas ett antal oavslutade eller ofullbordade berättelser. Ja. Om jag inte missminner mig så känns inte den där serien riktigt fullbordad heller. Den slutar lite open-ended sådär. Det, mm. det känns mer som att den lägger upp en start för... Ett serieepos eller ja, någonting liknande. Jag tycker Jan gör mycket sånt som man känner att ja, men det här Jan skulle du kunna ta och göra någonting med och liksom fullborda. Men då har han fått någon ny idé som han håller på med. Så han är en väldigt idérik kille och en duktig tecknare. Oja! Eftersom du tog upp det så vill jag bara visa en sida som jag tycker var supersnygg. Mm. Villa Gråbetög. Mm. Där Grisapan bor. Mm. Men, Göteborg baklängs alltså för de som inte ser det i skrift. Yes. Ja. Men jag skulle gärna se... Han har en törstningsstil som påminner om en blyertsskissare stil. Ja, här i den här scenen så varierar han lite också tror jag faktiskt. Jag törs inte säga riktigt. Ja, jo, men det gör han. Den påminner som du säger om Blyerts skissstil emellanåt som i den där utan till exempel. Mm. Den kan bli lite kraftig så att säga. Och jag skulle gärna se att Jan la lite mera tid på finishen i sin tuschning. Därför att han är en så pass duktig tecknare att jag tror att bilderna skulle vinna på en mer distinkt tuschstil. Mer, ja. Precis, ja, lite mer konsekvent. För som man ser på den här sidan så växlar väldigt mycket från den här stilen med stora svarta ytor till den här med nästan inga svarta ytor alls utan bara streck. Va? Och det behöver inte vara något problem egentligen. Ja, det är inte ett problem för mig utan det är just det här att det känns som att, men där har du ett typexempel. Där är törsningen av E-Pay i sista rutan känns väldigt grovhuggen. Mm. Du säger E-Pay? Ja. Ska du uttala så? Ingen aning. Jag sa E-Pay. För jag vet. Ja. Nej, jag vet inte. Ja. Det är ett mysterium helt enkelt. Wrapped in a riddle. Ja, precis. Så Jan har ju också, han skriver ju också manus på lite grann samma sätt. Ja. Det är idérikt och flödande. Men han styr inte riktigt upp det, utan det har en väldigt spontan känsla. Men jag skulle gärna se just även där att han styr upp det på ett litet annat sätt. Som han har gjort när han har jobbat tillsammans med Lars Andersson. Har inte läst. Den kom i fanzinformat så att säga. Och jag kommer inte ihåg text... titeln. Men det handlar liksom om en
Yxa och klinga. Jaha, ja. Du, den vet jag att den finns. Ja. Mm. Och, det är lite som jägar- och fiskarskrönor fast i mer nybyggarliv uppe i norr. Mm. Och med roliga episoder. Ja. Och jag tycker Jan kommer verkligen till sin rätt där. Ja. Med sin historiska kunskap också. För han är ju historiskt intresserad. Mm, på kan väldigt mycket. Mm. Och som sagt en duktig tekniker och målare också tror jag. Jo, jag har sett målningar. Han har gjort, som inte alls fel, ser illa ut. Kan berätta vad det här handlar om? Gör så. Vi lämnar mitt tjat om stil och dylikt. Så grejer. Får du ta innehållet. Den här kattflickan här. Hon börjar sitt liv inte som kattflicka utan som en vanlig människokvinna som är pilot. Hon är pilot i kejsardömet EU. Och det visar sig att det är så illa att kejsaren av EU som bor i det här slottet har blivit sjuk och hon behöver resa till en annan dimension för att hämta ett botemedel. Så det är det hon gör. Det är så det börjar. Hon drar iväg, flyger genom en tratt. Landar eller störtar, det är svårt att säga vilket, och kliver ur eller kryper ur sitt plan som den här kattkvinnan, och där träffar hon Ipei eller Epei, och hon de slår följa och hon förklarar sitt problem för honom och han hjälper till. Och den här, alltså det upplägget, det är ju inte ett ovanligt upplägg så. Men berättelsen här är så anarkistisk så att den är fullständigt oförutsägbar. Ja. För att det visar sig att den kan innehålla vad som helst. Så den är ganska liksom punkig på det viset. Och hela vägen igenom, precis som du sa, så saker och ting kan kännas ibland som att de inte är färdigarbetade. Men samtidigt så hänger den, då, om vi ser det som en svaghet, så hänger den ihop med styrkorna. Just där att, precis. Ja, det är kaotiskt, ja, men det är kreativt. Ja, det är liksom total anarki råder här. Mm. På ett positivt sätt. Mm. Och i både teckningsstil och handlingen. Mm. Jätteroligt tycker jag. Mm. Alla regler är satta ur spel. Ja. Blinkningar till Möbius och andra. Alla möjliga blinkningar åt alla håll i science fiction och fantasy-världen. Jan känns väldigt widely read. Ja. Han är ju bibliotekarie dessutom, okay. Om jag inte missminner mig. Fusk. Fusk. Om man vill se hur viktig Göran Semb är så kan man säga att här på framsidan så är hans den enda namn förutom författaren som får stå med fet stil. Ja, fast jag tror det har att göra med en typografisk finess. Nej. Jag skulle haft ett finare ord för vana där, men en typografisk standard. Konvention. Att precis. Man fetar de första orden första, i meningen. Ja, ja. Så du höll det framme helt enkelt. Alltid. Ja. Mm. Ja, om jag har läst Tinet Elmgrens Sockerärtor. Har du läst den? Nej, jag har inte gjort det. Jag har tänkt läsa den ganska många gånger, men det har aldrig blivit av. Har du den? Annars kan du få låna den här av mig. Äger den inte. Den här handlar om ett anarkosyndikalistiskt, skulle jag säga. Jag är inte riktigt hemma på vänsterterminologi, men jag tror att för vanligt folk så är det tillräckligt. We're an anarcho-syndicalist commune. Ett samhälle så efter det stora kriget som har förött världen. Städerna är radioaktiva stenöknar. Mm. Landsbygden är inte så himla frisk den heller. Folk lever inte så himla länge. De blir ofta sjuka. Och gradvis sämre och till slut så dör de.
alldeles för tidigt. Huvudpersonen här är Andrej, som var med i det stora kriget och till slut deserterade för att han stod inte ut. Och sen när allt var över så slog han sig ner med lungproblem ute på landsbygden med de andra likasinnade. De har små odlingslotter. Man försöker gemensamt att ta sig igenom tillvaron. De skickar in expeditioner in i städerna för att försöka rädda vad som räddas kan av resurser. Och hittar ibland lite saker. När det blir efter torka så kommer vraket efter en stridsvagn fram. En pansartrynis, en skalelefant, en krigsvagn som barnen som hittat den kallar. Och Andrej minns hur det var att sitta i en sån där stridsvagn. Och nu ska vi se, jag för att i efterordet talas om vad det är för någon. Just det, ja. En T-94 Cheburashka, föregångarmodell till T-194, den sista stridsvagn som tillverkades i Ryska federationen. Och så är det helikopter också. HC-5 Tuscadora, tillverkad i USA, med den osmakliga vanan att döpa stridshelikoptrar efter indianstammar som de folkmördat. Användes av EUs armé i det stora kriget 2021-2032. Och här kommer Tinets politiska tendenser fram ganska tydligt, kan man säga. Det är imperialismen, kapitalismen och de är inte bra. Hon är, jag vågar inte säga vilken sorts anarkist, men jag tycker det är ganska tydligt att hon är anarkist. Och den här idealt fungerande anarkosyndikalistiska kommunen eller ja, känns lite för idealiserad för min del. Det finns ju diverse skäl till att vi inte alla lever i sådana. Och det är ju inte bara kapitalismens förtryck, skulle jag säga, som ligger bakom det. Som Alan Moore sa, att det finns en anledning till att vissa livsstilar beskrivs som experimentella. Men historien innanför det här är bra. Det handlar lite grann om det dagliga livet. Den är jättefint tecknad. Jag tänkte komma till det. Ja, men då ska inte jag föregå dig. Den är inte bara jättefint tecknad. Den är fantastiskt fint färglad. Ja, precis. Med akvareller på riktigt den här gången. Ja. Men Andrej är lite småförtjust i en tjej som är jätteolycklig för att hennes son, eller är det lillebror, jag minns inte, har dött innan de fått tillräckligt med mediciner och kunskap för att kunna bota sådana saker. Och hon heter Chulpan, den här tjejen. Och hennes mor pratar med Andrej, som ju är lite högt upp i styrelsen så att säga. Att hon vill skriva en motion till The Ruling Council, eller ja, folkrådet. Och i själva verket så handlar det om att han måste visa hennes dotter hur mycket han gillar henne och det hon gör. Därför att en av anledningarna till att hon inte är med utan sörjer är att hon inte har fått tillräckligt med stöttning. Och det skulle han kunna göra. För de är ju lite förtjusta i varandra. Och det gör han. Och det väcker ett visst hopp. Samtidigt som hon har den här stora sorgen efter lille Serjorja.
som jag antar är en diminutiv form för Sergej. Men vad vet jag, jag kan inte ryska. Ja just det, han dog i blindtarms inflammation för att de inte kunde operera sånt. Hon är en dålig person för att jag hatar alla vars barn har överlevt några år längre. Ja, det är inget konstigt om du gör det. Men är en dålig person? Jag hatar de döda föräldrarna också. För att deras barn fortfarande lever. Han försöker trösta henne och se att det finns någonting annat. De kommer någonstans faktiskt. Även om de håller på dör för tidigt. Så, ja. Som han säger, det är alltid för sent. Mm. Och det är aldrig för sent. Mm. Och det är... Sen har han lite ärenden och sen ska han komma tillbaka till henne. Men med hans ständiga hostningar, hur mycket tid kommer de att få tillsammans egentligen? Mm. Det är aldrig för sent och det är alltid för sent. Mm. Eller vice versa. Så den slutar inte direkt depressivt, men den slutar inte positivt heller. Men det är en fin berättelse. Den är fantastisk. Den är väldigt fint tecknad. Den är mycket vältecknad, men den är fantastiskt fint färglagd. Jag tror hon la upp, undrar om hon inte la upp på en film på hur hon jobbade med när hon målade den. Okay, ja. Och det, hon är väldigt duktig med färgerna. Ja, det är jättefint gjort. Mm. Och hon blandar det här lätt realistiska med de här fabeldjuren fint också. Ja. Grisar är ju Tinets grej. Okay. Hon gillar grisar. Hon gillar grisar. Ja. Och hon ritar ofta grisar och människor som grisar. Mm. Så ja. Jag är du för rekommenderas? Ja. Ja. Ni behöver inte köpa den politiska tendensen, men historien är bra och teckningarna är jättebra. Mm. Så hon, det är inte så att hon går vilse i det här politiska, utan det får, hon berättar fortfarande en historia. Det är historien som är huvudsaken i berättelsen. Ja. Mm, mm. Och den är jättebra. Tinet är bra på det här med att berätta om relationer mellan människor. Om man har läst hennes tidigare serie så är det samma sak det här. Mm, mm, mm. Bra. Ska vi gå vidare? Jag tycker det. Mm. Då går vi tillbaka i tiden lite och pratar om tillbaka i tiden och blir lite, gå lite ur tiden kan man säga överhuvudtaget. Det är Fabian Göranssons nya bok om Martillo. Ska det uttalas Martillo? Ja, han gör det i alla fall. Okay. Jag vet inte, det är så han säger det. Det är helt okej. Okay. Och jag litar på honom, jag ser honom som en auktoritet i den frågan. Ja, jag tänker Martillo när jag läser det. Det gör jag också, nämligen. Det gör jag också nämligen, men jag härmar Fabian. Ja, så ska du. Jag har hört honom säga det nämligen. Har vi ändå mycket att svara för? Ja, det här tar vi upp vid något tillfälle. Mm-hmm. Men det syns ju också här till exempel. Martillo! Är det någon som ropar på honom? Martillo! Ja, det är inte många i, det är många o liksom. Det är inte Martillo, det är Martillo! Ja, men det är bara för att hon ropar. Okej. Okay. Ja, Göran är inte övertygad. Jag tror på Fabian. Nej, jag är övertygad av Fabian. Inte av det där. För det kunde mycket väl ha varit... Martillo! Så låter man falla ut för ett stup. Inte om man ropar på en person. Ja, det... Hur många har du ropat på i ditt liv? Det hör jag att det inte är många. Jag ropar inte på folk. De ropar på mig. Göran, du skulle ha varit här! För 2 timmar sedan. Göran, du skulle ha varit klar med! För fan... Det här är andra boken om Martillo i alla fall. Och Martillo är den här riddaren på franska. Det här är också lite lätt. Vi pratade om Epey tidigare. Det är svårt att uttala grejer idag. Alltså. Ja, alltså är det Epey? Ja. Då får han urhunden för bästa översatta album. Men är det Epey så är det urhunden för bästa svenska. Precis, ja, ja. Fabian då, hur tror du det går för honom? Jag tror han får riva... Det blir ett rivet diplom där. Ja. Mats Jonsson hade en jättebra tanke om det där i debatten faktiskt. Ja.
Svenska Serieakademin laminerar sina diplom. Ja, det såg jag också. Det var väldigt roligt. Det var väldigt roligt. Det hade varit jätteroligt att se. De ser orivbara diplom. Om jag sen sax upp kanske. De får ta in någon sån här som är van vid att riva sönder telefonkatalogen. Det gör ju gesten lite mindre spontan på något vis. Ja, den gör ju det. I andra boken om Martin Lou så är Martin Lou en lite trött och frustrerad riddare. Han känner sig inte alls hemma i föräldrarnas borg där han befinner sig. Och ger sig ut på äventyr efter ett tag. Och syftet är att hitta en häxa som tidigare har förtrollat hans föräldrar. De slipper den förtrollningen nu. Men för att utkräva hämnd på den här häxan. Det är storyn. Och många som citeras här på olika ställen i boken jämför Martin Lou med Monty Python och The Holy Grail. Och det tycker jag inte är en tokig jämförelse. Men jag tänker på Gro. Den här odugliga resande barbaren som bara ställer till med problem. Folk ber honom om hjälp och han säger ja men jag kan fixa det. Och så bränner han ner byn. Mm. Lite så är Martin Lou. Och sänker alla båtar. Ja, ja precis, exakt. Lite på det viset är Martin Lou. Ganska otillräcklig. Som riddare och han förstår inte heller alltid situationen riktigt klockrent. Han lyssnar inte på goda råd. Jag tror du nämnde någonting om Asperger-aktig när du pratade om ja, boken. Ja, lite så är det. Och i den här boken så tar de det faktiskt, eller de, men Fabian Göransson tar det lite längre på det viset att han. Det känns som att han antyder här på något vis att Martin Lou lider av någon slags posttraumatisk stress av allt blodigt dödande. Och boken är extremt blodig. Alltså. Martin Lou är upp till armbågarna och axlarna till och med i blod och inälver vid upprepade tillfällen. Och också vid upprepade tillfällen är han tvungen att gå och lägga sig och vila liksom, för han orkar inte riktigt mer. Och han kopplar nog inte det själv tror jag till de här blodiga scenerna. Men som läsare är det svårt att låta bli. Mm. Så det är en lite trött riddare i den här boken. Jag slås lite grann av en möjlig parallell till hans Strindberg-bok. Ja, Inferno-boken. Ja, har du läst den? Ja, fast det var jättelänge sedan. Så men det handlar ju väldigt mycket om att Strindberg går omkring i sin egen lilla värld och liksom inte riktigt kopplar omvärlden riktigt. Mm. Så det kanske är ett visst hopp, men jag tycker mig känna igen liksom ett grundtema. Ja. Ja, så kan det vara. Så jo, men absolut, så kan det mycket väl vara. Och Martin Lou, att det är någonting som fångar Fabians intresse. Ja, jo, precis. Och absolut, och det är inte så att Martin Lou är ointresserad av andra människor. Men det är tydligt att han inte riktigt kan knyta an riktigt sådär. Om vi ska analysera Martin Lou på den nivån. Men det bidrar väldigt mycket till stämningen i boken. Den här boken, jämfört med första boken om Martin Lou, så är den här den har en lite svagare röd tråd och är lite mer episodisk, tycker jag. Men det är inte, det låter som att jag säger något negativt här, men det är inte avsikten, utan Don Quixote är episodisk, mycket episodisk, och så att det är inget, och den räknas som en av världens främsta böcker. Den hade fått urhunden om den hade varit en serie. Ja, jag gillar den inte. Det är så himla lång och jättegammal. Det är så otroligt deprimerande. Ja. Det är ju bara elände hela tiden. Ja, Martin Lou är mindre deprimerande. Faktiskt. Det kunde de ha som blurb på omslaget. Så himla deprimerande. Nej, inte lika deprimerande som Don Quixote. Seriepodden.
skriv upp det och skicka det till sanatorium. Nej, om du säger det här är jättebra så blir det det som handlar. Ja, ja, precis. Nu tycker jag faktiskt att Martin Lowe är jättebra. Mm. Rolig och smart, smart berättelse. Lämplig för barn även, men inte för små barn skulle jag säga. Nej, allt blod där. Allt blod, och så tror jag faktiskt om barnen är för små så kan de dels tycka att det är otäckt och dels tycka att det är lite tråkigt faktiskt. För att kanske inte Martin Lowe går hem hos små barn. Ja, det enda jag kan säga är att jag önskar att Fabian släppte fram mer av sin stora tecknarbegåvning här. Ja. Det är, jag blir lite trött på den döda tuschlinjen här, för den är totalt ovarierad. Det är som att han har inte dragit den med en cigarettfimp, men med en död teknisk penna eller filtpenna. Jag har ingen emot den. Jag tycker det funkar bra. Det skulle funka bättre för mig om färgerna var av en annan sort, men de är lite murriga. Lite matta, ja, precis. Mm. Och jag gillar ju teckningsstilen här väldigt mycket. Mm. Särskilt den här, såna här sidor till exempel. Där funkar det. Där rita miljöer är jättesnyggt tycker jag. Tycker det funkar bättre med ruiner, för där, de ska vara lite dilapidated och trista. Men som sagt, han har ju en bra tuschlinje, så jag skulle gärna se. Som sagt, jag gillar eleganta tuschlinjer. Ja, mycket välgjord bok av en skicklig tecknare och författare. Rekommenderas. Säg, det här är jättebra också. Så. Det här är jättebra. Där. Nu har vi citatet. Vilka är det som har gett ut den? Sanatorium. Sanatorium. Sanatorium, den bjöd vi på. Ja. Där har jag till nästa. Precis. Här är... Till volym 3. Ja. Badgäster och bedragare, en seriedebut av Kristina Jonsson. Som är raka motsatsen teckningsmässigt. I någon mån. Ja, i många månader. Det är skarpa linjer. Det är, hon har bra stunds i linjerna och linjeföringen. Och en helt annan sorts färgläggning. Betydligt ljusare och pastellartad. Säga att lite grann påminner teckningsstilen om en del korsordstecknare som jag har sett i Allers och annat. Jag förstår precis vad du menar faktiskt. Men den utvecklas också lite grann efterhand. Så att, det är mycket fina gamla jomiljöer, och serien kom också till för att hon ville göra en, citat, en tecknad tidsresa till min hemstad för 100 år sedan. Utifrån några sidor kom historien över tid att växa till oanade och komplicerade proportioner. Och sen fick hon stryka och rita om och hjälpa vandra, och eller råda vandra. Och till slut så... Jo, finns ju faktiskt till och med i fulla titeln av boken. Just det. Ett tecknat mysterium från Jo. Precis. From you. Yes. To me. Slogan för Jo. Ja. Ja. Fortsätt prata du, Göran. Jag vet inte om jag kan fortsätta efter en sån djup... Efter jag skulle skämmas med mina... Den briljansen, ja, precis, jag förstår det. Jag ber om ursäkt. I vilket fall. Det här handlar då om en ung kvinna. Signe Modin. Som alla riktiga pusseldeckare så presenteras personaget i början. Mm. Och det är diverse misstänkta och hjältar och offer. Och badgäster kommer till Jo för att dricka brunn och kurera sig. Huvudpersonen, Signe, är lite konstnärlig, men hon har också jobbig hosta, och hennes moster tror jag har bjudit henne på den här vistelsen. Och många andra kommer dit för att leva sunt och bli kvitt vällevnadssjukdomar och annat. Och
som sagt, det är en väldigt exakt och skarp tuschlinje hon har. Funkar jättebra med de här gamla dräkterna. Funkar bra med husen och miljöerna också. Dock tycker jag att ibland så blir husfasaderna lite kliniska. Det här från en jordgata ser lite grann ut som att, ja, så här skulle det se ut om man gjorde ett till praktverk om hur fina hus vi har i Sverige. Mm. Sug på det nere i Europa. Ja. Så fint, välgjort, men ibland ser de inte riktigt levda i ut. Jag har också en reflektion. Jag läste den här för länge sedan. Yes. När den kom ut. När kom den ut? 2012. Jag tror det är 2 år sedan. Men det kan bara 2 år sedan? Inte länge. Ja, det är inte jag tror inte det är 2012. Uh-huh. Men vad vet jag? Vad vet jag, gamla hora, sa biskopinnan. Jag... Som talesättet lyder. Så lyder det, va? Sommaren 1914. Det var ganska länge sedan. Hallå, det finns ju inget... Finns det inget årtal i den? Nej, men jag för mig att den debuterade på SIS för 1 eller 2 år sedan. Och jag funderade på att köpa den då, men kanske hade inte riktigt tid. Kanske du som köpte är nu på SIS. Ja, du som är universitetsutbildad jag kanske. Kan men nej, för jag läste den då för ett tag sedan när det nu var. Ja. Jag minns inte riktigt. Och jag tyckte mycket om den. Jag tyckte det här var en riktigt bra bok. Däremot så känns inte alltid serieberättandet alldeles klockrent i den här boken, tycker jag. Och det kan vi ta upp bara som ett exempel på något som kan se snyggt ut men som nödvändigtvis inte gagnar läsningen. Va? Mm. Vi kan ta upp 2 sidor. Den här sidan, om jag kan få se lite hur det ser ut här. Oops. Den där sidan, ja. Så ser vi hur pratbubblorna läcker över lite så här. Mm. Och där funkar det bra, för där gör de det i rätt ordning. Den här bilden som kommer mitt i skeendet. Ja, i den avbryter dialogen lite. Ja, men nu, det var inte det jag tänkte på. Jag tänkte på just det här hur saker och ting läcker över. För emellanåt så gör hon det i den här boken på ett sätt som hindrar läsningen. Va? Ja. Och gör att det ser lite ologiskt ut. Nu är inte det här ett superbra exempel, men i den här berättelsen så känns det lite som en image-serie från 90-talet där huvudet får sticka upp i en ruta som inte alls liksom har med den att göra. Va? Mm. Att det stör läsordningen. Det låter pedantiskt det här, men det är fortfarande ganska viktigt för hur man läser en serie. Den här till exempel sidan är såklart så, va? Ja. Men den där pratbubblan ligger mellan de här 2 rutorna. Mm. Som antyder en annan läsordning. För att du hade liknande kritik mot Mild och From. Ja, alltså det här är en av mina hang-ups. Mm. Faktiskt, just när det gäller serier. Ah, det stör inte mig kan jag säga, men jag har en annan kritik. Ja, jag visar det här som du pratade om. Jag avbröt dig lite där. Men husen är jättefina. Ja. Det märks att hon är intresserad av dem och miljöerna. Ja. Jag skulle dock gärna se att de såg lite mer levda ut, men det är en detalj. Mm. Vänta, det där är ju jättefint, men det här är också en så jättefin snickarglädje. Mm. Och hon är ju illustratör. Ja, det är ju superfina bilder. Där är inte klagomålet. Mm. Och fick den signerad av henne. Och det visar att hon har en annan mer cartoony stil också. Som funkar jättebra. Det där är en riktigt snygg cartoon som Fmurr inte skulle skämmas för. Nej, snygg. Snygg. Och jättetrevlig. Ja. Men jag tycker att hon... Kom vi ur fokus. Ja. Puh. Det var starka drinkar. Vi blev alldeles ofokuserade. Den här blandar du dåligt, Göran. Ja. Jag tar en till. Ja. Det är... Som
i en hel del pusselmysdeckare så beter sig folk inte riktigt logiskt alla gånger. Man plockar på sig bevis som sen polisen inte får. Saker undanhålls. Man konfronterar fel personer med fel saker och sådana saker. Och kanske lite mer editorial control på det hade gjort det till en bättre deckarhistoria. Ja, det där är svårt med pusseldeckare mellanåt, där det blir tydligt att figurerna är plot devices snarare än en figurer. Va? Men det är en risk med genren. Ja. Det är inte bara hon som har trillat dit på det. Nej. I alla fall, Signe har en liten... Det är en marginalanteckning, men det är en rekommendation också till Kristina att kolla igenom manuset efter sådana här saker. Att folk gör saker som man kanske inte skulle göra i verkliga livet. Signe är väl en lite blodfattig figur. Men det kan man också se som lite grann personteckning, hennes temperament. Och hon har sin, om man är en gammal bekant som är journalist som börjar nysta i ett mord som sker på det här badhotellet. Och diverse personer blir misstänkta och de försöker jobba sig fram till vem det ska vara. På klassisk pusseldeckar manér. Och jag tycker att på det hela taget så är det en fräsch bok och en trevlig bok och väl värd att läsa. Ja. Och som sagt, jag som läste den för länge sedan och inte kommer ihåg storyn kan intyga att den är jättetjusigt tecknad. Ja. Det är den absolut. Så, och särskilt som du säger miljöerna, men det, ja, det är snyggt. Och i hög, men inte enbart grad, men i hög grad så hänger det med hennes rena... Hon har en ren tuschstil, lite grann som Li Österberg, fast med ännu tunnare, renare linjer. Ja, lite som Ola Skogäng till exempel. Och använder färgerna på ett väldigt bra sätt oftast för att fylla ut det. Så det funkar bra. Fin. Annars, hade den varit svartvitt hade den känts lite blodfattig. Ja. Men färgerna är helt rätt. Fin palett också som skiljer på inomhus och utomhusscener. Ja. Ja. Det är om det. Ja. Har du någonting mer då? Jaha. Visst har jag det alltså. Här finns det resurser, grabben. Oj. Jag har den här. Åh. Boken med mig. Som jag köpte på sist. Ja, den där. Exakt. Vad lika de var. De där två böckerna. Tryckeriet har lyckats. Ja, ja, det gjorde de himla. Vilka proffs. Fast jag har min signär. Din signär. Klart den är. Är du också välkommen in i det, man? Härligt. Ja. Proffs. Ja. Aneurysmdimman. Det här är svårt. Jag har jättesvårt att uttala det. Kan du uttala det? Aneurysmdimma. Ja, jättesvårt. För mig går det skogen. Bytet från M till D där är jobbigt för munnen. Jag tror Y till I som är jobbigt för mig. Okej. Okay. Ö-Y-I. Det, jag tror det är vokalerna. Aneurysmdimma. Aneurysmdimma. Ja, det är vokalerna för mig. Check. Ja. Jag tycker att du borde få ett speciellt urhundenpris till vokalhandikappade. Ja, det har jag gjort mig förtjänt av idag. Känner seriously, jag. Get on the ball, seriefrämjandet. Exakt, ja. Skärpning. Någon ordning får det vara. Det vore anti-elitistiskt om något, tycker jag. In i aneurysmdimman nu fort innan vi... tappar kontrollen över det här. Nej, kan inte prata. Ska pris. Ja, Per Myrhills bok om hur det gick till eller vad som hände honom när han fick en hjärnblödning efter ett besök hos tandhygienisten. Och nästan dog, men efter operation blev räddad till livet, men operationen skadade en nerv i hans huvud, så att han har priset för att överleva är extrem huvudvärk, sånt här som man kallar för självmordsvärk då, eller självmordssmärtor. Den här boken är mycket
Alltså den är engagerande, den är tungläst för att den är så i en särskild upplevelse. Den är såklart alltså extremt subjektivt skildrad. Men det upplever jag som en styrka i det här fallet snarare än en brist. Här är till exempel besöket hos tandhygienisten som är otroligt smärtsamt tecknat. Där slutar det att tandhygienisten har blod nästan upp till armbågarna och han själv också är alldeles blodig. Sen så har han huvudvärk och han går in i den här aneurysmsmärtan helt enkelt. Mm. Och därför blir han boken ut med hallucinationer skapade både av eller orsakade både av smärta och av drogerna som ska stilla smärta. Precis. Men som inte lyckas. Nej, det, alltså det, den är bortom det. Mm. Så det är otroligt klaustrofobisk berättelse här på något vis. För man är inne i den här upplevelsen hela tiden. Mm. Även de korta ögonblick han kliver utanför sin upplevelse och visar hans frus perspektiv till exempel. Mm. Eller så är man där. Den här boken är faktiskt precis som Epej på det viset, så är den ett upplägg som inte slutar. För det här är ju verkligen början för Per Myrhill är ju här början på en process. Jag gjorde lite webbresearch här innan när jag läste den här. Början på en process och ett ständigt lidande av kronisk, mycket svår huvudsmärta. Mm. På grund av den här nervskadan. Och det, ingrepp för att lindra den som inte funkar. Precis, precis. Och så att den här boken känns oavslutad, det är ju för att den är det. Den förklarar ett ursprung till tillstånd, inte avslut. Den har just ingen slut, den här boken på det viset. Jag tyckte den här var väldigt bra faktiskt. Den, svårläst bitvis på grund av att det är så smärtsamt och att det är ganska grafiskt där. Det är så, det är lite ruggig läsning på det viset. Men väldigt bra bok. Teckningsstilen är ganska enkel. Den har svartvita teckningar med grå toner i bakgrunden i allmänhet eller lite blågrå toner. Det gör en konsekvent jobba med de tonerna. Och det är ganska effektivt. Det funkar bra. Man känner att det är liksom en tråkig, skarp tillvaro. Utom den här bilden. Och det är väldigt fint tycker jag. Där hans fru kommer på besök med en rosa mössa. Och det är enda färgklicken i den här boken. Mm. Han skriver om det på slutet också. Så det är inte jag som har varit så skarpsinnig och analytisk och sådär. Utan fin och genomtänkt bok. Ovanlig berättarstruktur. Mm. Men bra. Mm. Mm. Per Myrhill. Rekommenderas varmt. Aneurysmdimma. Mm. Där gick det nästan bra, säger jag. Övning ger färdighet. Så är det. Det är så sant som det är sagt. Då ska vi se. Hinner vi säga några ord om Allting börjar här kanske av Patrik Rochling och Li Österberg? Jag har inte läst den boken. Har du köpt den? Nej. Har du läst något i Johannasviten? Ja. Det här handlar om hur Johanna har kommit till ro tillsammans med Eliana. Och de har en liten tebutik i Malmö. Så måste de sälja den och så köper de hus i Sörmland. Där de träffar
folk från förut och de försöker bygga upp ett nytt liv. Och det här är verkligen vardagsrealism skulle jag säga. Kärlek är inte himlastormande, den är, kan vara öm och innerlig ändå. Människor har problem och de blir inte riktigt lösta. Och det sker vissa tidshopp. Man hoppar lite fram och tillbaka i personernas historia. Men markerar inte det. Så som läsare så kan man bli lite, wait, what? Innan man liksom är med på det. Men det är samtidigt också, det blir lite disconcerting eftersom det inte markeras. Samtidigt som eftersom det inte markeras så blir det småningom en naturlig del av berättandet. För att det inte betonas på något särskilt sätt. Li Österberg har tecknat kompetent förstås. Men skulle jag säga inte riktigt lika levande känns det som i hennes egna serier. Tecknar de tillsammans, hon och Patrik? Jag har för mig att hon skriver och Patrik har tuschat, just det. Han har skrivit, hon har tecknat. Han har hjälpt henne med vissa bilder i några av de här klassiska sagorna också, antika sagorna. Det kan vara förklaringen till att jag inte riktigt känner igen. Inte samma, samma stil riktigt. Men jättefint omslag tycker jag. Ja, och det är lite grann den sortens relationer det handlar om här. De är realistiska, de är ofta innerliga och de känns som folk är mest. Niklas Kristian som har gjort den snygga formgivningen. Ja. Kan vi skjuta in? Japp. Han gör mycket åt Epics i den. Jo, jag vet. Det var därför jag ville kolla. Bara. Ja. Ska man läsa vardagsrealism, då tycker jag inte att Patrik Rochling och Li Österberg är något dåligt val alls. Hela Johannasviten tycker jag är faktiskt... Ja, jag har inte läst hela, men klart läsvärd. Ja, absolut. Och så lovade jag att jag skulle ha läst hela Fejd och Fest så att Christer fick... Men det var ju bara snack. Ja, som vanligt. Ja. Jag förstår. Det är därför folk så ofta ropar, Göran! Ja, jag bara går på det här gång på gång på gång. Ja, just det. Det är den sorts relation vi har. Precis. Jag gör det typ på... Fast du får inte te ens. Visst, vet du. Nej, precis. Får bara sprit och jordgubbar. Ja. Eller kolla med. Sprit och jordgubbar! Det är ett bra tecken. Det är en bra titel på en bok. Ja. Eller en... vardagsnära komedi med absurdistiska övertoner. Ja. En rent självbiografisk serie. Se den ovanliga vänskapen i en ovanlig värld. Exakt. Ja, svenska film. Vi kan göra en serie av den. Men först vill jag ha urhunden priset för den serien. Sen kan vi göra den. Ja, jag vill ha det för bara... titeln. Ja, alltså ett kort sammandrag av vad vi har tänkt att handla om. Ja, det här sammandraget. Ja, det här, så, precis. Seriously, get on the ball, seriefärmen. Jag hoppas Ola Hammarlund lyssnar ordentligt nu. Ja, exakt. För nu ska du utdelas priser. Ja, nu ska det bli ordning. Ja, jag tycker vi ska få två, ett i år. Ja, det ska ju vara laminerat också så vi kan inte dela utan vi måste få vart. Ja, exakt. Vi har löst alla problem här. Jag tror att vi slutar där innan allting rasar fram omkring oss. Ja, det är lika bra. Ha det bra nu, vi ses. Hej.